Talk to entry team. Entry team, suspects have taken refuge and are refusing to cooperate. Move in, remember your ROE, and secure the area. Okej, okay, jag vill inte höra några postmordskämt här nu. Vi har en hel del problem här. Några misstänkta har barrikaderat sig i den här postcentralen. Och de har växlat eld med några detektiver. Vår uppgift är att gå in, säkra så många misstänkta vi kan och dessutom hitta bevis för den vapensmuggling som sker här. Redo? Hands up, do it now. Gå in. Dörr stängd. Hands up, do it now. Ner på marken. Get on the ground now. Hands up, up above your head. You drop your weapons, cunt. Civilperson säkrad. Test that lock. Blå, höger dörr nu. Röd på mig. Roger. Suspect is down but breathing. He's stable and he's ready for evac. Talk to high ground. Copy, EMTs and trailers are standing by. Make him secure. Säkra civilperson. Put your hands up. Skytten nedkämpat. Talk to element. Copy entry team. Notifying trailers. Han var inne på toaletten klockan 12. Var försiktiga. Det kan finnas fler här. The suspect has expired. Han är säkrad. Reporting. Roger entry team. Notifying medical. Test that lockout. Jag vill ha er på den dörren nu. Post up and cover. Blå, jag kommer igenom dörren nu. Locked. Check the lock. Blå, ta hand om den dörren. Det är antagligen ytterligare bara en ingång till toaletterna. Damn, can't get in. Door's locked. Use your tools on that lock. All right, öppna den. All right, sir. It's unlocked. Through the door and clear. Ta en titt. Okej, det är ingen här. All right, light stick away. Use your tools on that lock. Breaking out the multi-tools. Röd, öppna dörren. Done. Bra. Gå in och ta hand om allt. Drop your weapon. Suspect is down but breathing. He's stable. Misstänkt hanterad. Vi har plockat hans vapen också. Var försiktiga med de dörröppningar som finns här i området. Suspect is bleeding out. Needs medical aid. Talk to entry team. Misstänkt nedkämpad. EMTs and trailers are standing by. Vi stänger de här dörrarna tills vidare. Move to my front. Roger, on the move. Post up and cover. Oh shit! De skjuter på oss från andra sidan dörren. Förbered stingers. Jag kan inte se dem. Vänta, där är de. Jag är inte klar riktmärke för stingers. Han är nedkämpad. Misstänkt säkrad. Vi stänger den där dörren igen. Men vad i helvete? Ja. Vi lyckades, vi hade som tur var vettig Overwatch på den där dörren, men det känns som att de här misstänkta borde ha fattat dealen vid det här laget, att de kanske inte ska ta sig den vägen. Ja. Blå på mig. Vi går och tar en titt här utanför så får röd fortsätta och ta en titt på
Jag är bara oroad över hur... De är för snabba med att springa rakt in. De fattar inte att de är chanslösa. Okej, allt klart här. Vi behöver inte bryta upp den dörren. Vi går runt. Jag repeterar, vi går runt. Allt klart. Där är de. Vi kan gå upp till gården där framme. Vi tar en titt. Och sen så återgår vi till röds position. Vi kan visserligen gå runt och komma utifrån, men jag tror inte det skulle vara... Jag tror inte det skulle vara rätt metod att... Där! Misstänkt! Ah, fan också. Ytterligare en som vi var tvungna att skjuta. Suspect is down but breathing. He's stable. And he's ready for evac. Talk to entry team. Bevismaterial säkrat. The trailers are standing by. Den dörren är låst. Den dörren är också låst. Vi ser till att dyrka upp den här. Vi kan lika gärna dyrka upp den här också. Vi ser dock till att vi alla är här innan. Då får vi se om stack up. Röd, det är dags att komma hit. Får vi se om de, vilken väg de tar, om de... Sätt igång. Moving up. Ball in. Civilperson, civilperson. Drop your weapon and get your hands up. Don't shoot. Down on your knees. Put your hands up. Get me the hell out of here. Move to my front. Okej, säkra, säkra civilpersonen. Se till att täcka upp ordentligt också. Vi tar eld någonstans ifrån. Säkra området så säkrar jag civilpersonen. Civilpersonen säkrad. Vi har ytterligare en person där. All right, följ med mig. C2, bang and clear. Sätt C2 på dörren och var redo och storma stället. Storma skiten nu dem. Stäng av era nattkikare. Kör, kör, kör! This is the police. Hands up. Suspect is breathing but unconscious. Misstänkt hanterad. Han lever fortfarande. Vi säkrar honom. Bra jobbat. Har vi några fler här? Inte vad jag kan se. Inga här. Suspect is bleeding out. Needs medical aid. Misstänkt säkrad. Copy. Clean house and we'll take them out. Vi fortsätter den här vägen. På mig. Provide cover. Gå ner till den där dörren där nere. Vi fortsätter. Roger.
Look at that. It's open. Open the door. Clear it. Go in. Check your cover. Okay, det är ingen där. Moving and clear, falling behind me. Roger that, sir. Police, hands up! Hands up, above your head! Hands up now, drop your knees! Vi har en... Vänta, vi har ytterligare en person där ute. Get on the ground now! Hands put up, your hands in down. The air! I don't have anything to do with it! Hands up now! Or else what? You gonna police, hands up! This is protocol. All the bullshit in the fucking city. Get fucking taken this stuff. Drop it! But now! Vi tar eld! Police, hands up! Hands in the air! Varifrån skjuter de? En skytt nedkämpad. We've got a death suspect here. Vi säkrar honom. Fan, varför ger sig ingen av dem här? Vi fick iväg en samlad känga med gummikulor mot en kille här borta. Verkade dessvärre som han tog det lite väl hårt. Suspect DOA. Talk reporting. Kanske får byta ammunition i granatkastaren till flashbang om det här fortsätter, för det är inte första gången vi har sekundärskador på grund av gummikulorna. Copy. Come show you. Suspect is down but breathing. Hanterar misstänkt. And he's ready for evac. Talk to Element. Copy. EMTs and trailers are standing by. Stay on me. Copy that. Stanna med mig. Där har vi en till. Han ser ut att vara han ser ut att vara en civil person. Hands up, do it now. Get on the ground now. Hands up above your head. Let me see those hands. No. Down and put your hands up. Down on your knees. Hands up. Shit! Don't shoot. I'm not with them. Okay, håll koll på honom. Den jäveln. Don't leave me here, you fucker. Civilperson säkrad. Copy entry team. Kontrollera hörnen. Vi verkar vara okej. Yes, det verkar inte finnas så mycket mer här. Vi tar den här trappan över och fortsätter åt det här hållet. Jag är inte visuellt på vem det nu var de tydligen hade kontakt med. Move in and clear it. Yeah, copy that. Klart. Ta en titt med den med wand, se om det finns någonting där bakom. Var är fyran någonstans? Ja, fyran är där borta, bra. No need to worry. There aren't any traps here. Suspect threat detected. Okej, jag vill att ni sparkar in den och sen så kör ni distraktionsgranat. Får vi hoppas att de väljer att ge upp den här gången. Jag är inte... No. We've got this under control. I simply won't let myself be subjected to this sort of brutality. The suspect secure. Misstänkt är säkrad. Hans vapen är säkrat. Han lever fortfarande.
Toaletterna säkrade. Put your hands up. Toaletterna klara. Jävla vilket stort område det här är. Vi skulle behövt en pluton för att hantera stället. Okej, ingen här. Frågan är om det är någon här ute på framsidan. Om det är det kan jag inte se någon i alla fall, men vi kommer behöva fortsätta åt det här hållet sen. Bara en återvinningscentral. Vi kollar resten av rummen inne i det här huset och sen så får vi se. Suspect is breathing. This is talk. Affirmative. Make them stable and proceed with mission. Idiot. Low light deployed. Suspect killed. Talk reporting. Roger, entry team. Notifying medical. Var det för mycket begärt att han kanske skulle tänka sig för innan han gjorde någonting dumt? Verkar som att de kanske inte så mycket vapen här hittills. Utom några stycken, men nog så jävla mycket droger tydligen. Ball in. All right, med mig. Här verkar vara ett mindre leveranscenter. Och frågan är om det finns en dörr där borta eller om vi behöver återgå till den större lagercentralen. Nej, det här är samma. Det här är där vi kom in. Vi kan lika gärna ta ett svep här också. Allt där det är öppna dörrar har vi varit. Och den där högen har vi redan rapporterat in. Civilperson säkrad. Den misstänkta som sköts tidigare av detektiver. On me. Roger, coming to you. Vi kan fortsätta att ta en titt här ute. Se till att vi inte har missat någonting. Och sen så kan vi helt enkelt kolla lastbilen här också så att vi klart. Klart. Civilpersonen är säkrad. Och uppenbarligen är det vi har kvar att göra är att hitta en civilperson. Ah, där hade vi en civilperson som vi tydligen behöver säkra. Det är inga problem. Det kan vi ordna. Vi ska bara se till att komma in dit också. Så, tack så mycket för din medverkan, min gode herre. Yes, vi klarar här. Copy that. Put them on safe and let them hang. Great job. Okej, så alla uppdrag är slutfördes. Alla utom en misstänkt rapporterades. Alla misstänkta rapporterades. Alla utom en bevismaterial säkrades. Så jag kan bara misstänka att det var någon som vi nedkämpade utan att
hitta vart han var någonstans. Dessvärre så grep vi inte tillräckligt många av dem, vilket är tråkigt, men vad fan.